de ser upp till sina kompisar i A-laget. Se allt folk här, det är fantastiskt. Helst. Sen har ju Hälsingland... Hur roligt som helst hela säsongen och ett fantastiskt lag. Så att, älskar. Det var ju läckert att få... Bra förening, bra grupp. Ja, bra visst. Lag. Men bra den är äran som får idag. Bra drag runt bandet. Prata inte. Inför... Fantastiskt. Vi har väl fått lite smart på det här och vi ska tillbaka. Så är det, eller hur? Ja! Ja! Härligt! Härligt, Andreas! Tack så mycket. Tack så mycket. Jättenöjda med den här säsongen. Vi har tagit väldigt, väldigt många kliv och vi har vunnit silver.